Oj, oj, oj. Jag vill ta den. Nej, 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 men snälla. Bettan, Bettan, snälla, kom hit. Tack. Så, Könsmåns, Jönsson, en ny serie faktiskt. Och som sagt, vi ordnar T-sidan och kör med Glocken. Vi kör med det, det svåraste först tycker jag. Och det är Glocken. Och som sagt, det är en ny serie. Och den här serien kommer heta Cisco Deathmatch med alla vapen. Och det är som på CS som ni ser. Ah, jag tänkte precis kniva han. I alla fall, om ni vill se mer CS eller mer av den här serien, så glöm inte ge den en tumme upp. Det går inte så bra nu för jag måste säga. Men som sagt, det här kan bli en riktigt nice serie tror jag. Och men som sagt, varför säger jag känner mig så oprofessionell nu, för jag tappar bort mig faktiskt. Förlåt grabbar. Alltså, jag vet inte riktigt vad som händer. Jag måste bara få komma igång lite. Så fick min teammate han. Det var inte bra. Kom igen. Nu har han. Det är en till där uppe. Ja, han har vi, men vi måste ha en andra. Vad fick vi på en 44? Ni ser grabbar, Glocken är riktigt dålig. Vi har den här snubben. Den har... Nej, ni ser alltså. Jaha, jag tror du tog 44 igen bara. What? Men grabbar, som sagt, jag har inte min greenscreen nu som ni är vana att se mig när jag spelar CS. Jag har ju flyttat, jag har bytt runt lite. Men vad tycker ni om camen? Är den bra? Eller ska jag ändra resolution? Det kan ni jättegärna skriva i kommentarerna, så hjälper det mig väldigt mycket. Ja, en AVP. Vi har ingen chans. Men jag tänkte, på den här serien så tänkte jag börja med pistolerna först. Ni ser, alltså vi har ingen chans. Vi behöver, på en sån här match behöver vi en close range. Se, alla kör AVP liksom. Sen får vi assist på varenda, så det blir liksom jävligt svårt där. Ja, han var inte direkt, den här snubben var inte direkt en toppspelare, men... Vi får se hur det går, vi får se hur det går. Jag tycker... Jag tycker ändå att det går hyfsat bra, men... Nej, det ska gå bättre, det ska gå bättre faktiskt, det ska gå bättre, grabbar. Problemet är att Glocken, den är som en vattenpistol. Om inte de har typ kev, om det är typ pistolrunda. För den är så, alltså, den är så dålig som man har bara lust att typ, alltså, typ bajsa på den. Ursäkta språket, men alltså... Kolla, alltså det är liksom 80 skott i ryggen, så dör han. Oh, what the fuck. Sneaky peeky, sneaky peeky, sneaky peeky. Nej! Nej! Oh, såg du mitt ansikte? Den här. Det var bra att vi fick den där. För man får 20 poäng för kniv. Så det var gött att vi fick han. Grabbar, tycker ni man får kniva? Det kan ni gärna skriva också. Om man får kniva på den här serien. Det kanske är lite fusk eftersom man får mycket poäng. Inte för att man gör det ofta, men jag tycker man borde få det egentligen. Oj, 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 oj. Han auto. Hur dödade han inte mig? Vad fick på? 70. Alltså, Glocken. Kolla, vi har de här båda. Assist. Alltså, ni ser ju grabbar. Ja, det var ju för sig som en kill. Men alltså, det är liksom... Oj, oj, oj. Jag vill ta den. Nej, nej, nej. Nej, men snälla. Bettan, Bettan. Snälla, kom hit. Tack. Alltså, det där läget liksom. Man bara... Ta fram kniven och så backar han. Man bara, men Bettan, kom hit. Du måste komma hit. Den är inte skön. Ni vet säkert vad jag menar. Bra, vi fick en assist. Jag är glad om man får assist faktiskt, för då... För då får man mycket poäng också. Och det är Glocken, så det blir... Vi gör så här, gör vi. Sådär, med poäng, yes. Jag fuskar oss lite. Som sagt. Och nästa episod, som jag sa, jag kommer börja med pistoler. Så jag kommer ju börja med CT-pistolen, alltså USP-en. Ska jag köra med P2000 också? Det kanske man ska göra. Det ska jag nog göra. Det kan ni också lägga en kommentar. Ni ska göra mycket nu, grabbar. Ni ska göra väldigt mycket nu. Ja, sist. Ja, det är bra det. Kom med, få ett huvud. Huvud först, sådär. Sen är det bara att spraya ner på honom. Grabbar, jag vet faktiskt inte om det är någon annan som gör
Cisco of Deathmatch med alla vapen. Jag vet faktiskt inte. Jag tror inte det i alla fall. Kolla vad fult. Nej, det var inte fult i alla fall. Trots allt. Fan vad otur alltså. Vi behövde den här kniven för att komma... Göra de andra nervositet liksom. Ge de andra som blir liksom pressade. Det är exakt det jag menar. Vi behöver en close range map för annars blir det lite svårt. Och kolla den här snubben. Jag ska... Nej, jag tänkte bara leka runt med honom. Vi går minus stats, grabbar. Det är inte bra. Men det tycker jag man får göra nu faktiskt. För den här pistolen är inte... Alltså jag får nästan hybris att med den här glocken alltså. Ja. Vad kan man göra? Negev mot glock. Alla verkar vara på mig. Alla verkar vara på hugget. Han har vi. Nice. Nej, det är vattenkulor här. Kolla. Oj, oj, oj. Nu skulle du säkert sett mig min där. Alltså jag vill, så fort man har underläge mot ett vapen, då brukar jag alltid få fram den här arga David liksom, arga Falken liksom. Ska döda han. Kolla, det är liksom, de try hard så mycket liksom. Jag driver grabben, det är ju också faktiskt, men ni förstår vad jag menar säkert. Kolla. Nej alltså, han missar inte varenda skott. Det är helt sjukt. Jävla kines alltså. Om jag hade dött av han då hade jag stoppat inspelningen. Nej men grabbar, ni fattar säkert vad jag menar med det där. Att man blir arg. Man blir lite arg. Han hade vi, bra. Alltså jag tycker, det går inte så jävla dåligt med glocken ändå. Det går inte bra heller direkt. Nej, jag trodde vi fick han först. Well, well, nice. Det kommer bli jättesvårt nu i början alltså. Jag känner på mig, men det är en utmaning. Och om ni vill bli bättre med pistol, jag köttar deathmatch, då blir man jävligt bra. Åh, vad trollad. Han trodde jag skulle gå. Ja, de står ju på long range. Kan inte göra ett piss, kolla. Om jag dör den här snubben. Ja, då är han dålig alltså. Ni ser grabbar, vad fick jag på honom? Okej, bra spawn, tack. Han låg. Nej, grabbar ni ser, alltså det är jättesvårt där då. Kolla nu, boom. Sådär, bra, en till. Kom hit. Han har vi. Hur dör ni? Alltså... Det är nästan otroligt får man nog säga. Den är, alltså, det här är riktigt vattenstol. Nej, det är svårt va? Men det går liksom inte att göra åt det. Vi får göra vårt bästa helt enkelt. Konorna står här, ja. Han hoppar till mig. Sådär, ja. Konorna kommer komma av igen. Försöka hoppshotten där, fan gör. Nej, han tar våra kills. Jag ser så här, grabbar. Åh, oh, det där var inte det bästa aimet man har sett, men... Nu glömde jag bort vad det jag skulle säga. Men i alla fall, det börjar ta mot sitt slut. Om ni vill se mer CSGO Deathmatch eller CSGO overall så är det bara tumme upp videon liksom. Nej, alltså man blir nästan frustrerad hur dålig den här glocken är. Alltså, det är... Han kan stå här. Nej, jag trodde det. Han dog. Säkert. Kommer han till jävlar? Kommer han två jävlar? Kolla nu när du loadar, kolla här. Då kommer han komma här.
Nej, de dog. Här springer man till hela mappen och inte hittar någon. Oj boys, tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Ni får ha det gött helt enkelt, så får vi höras i nästa video. Nu känner jag att jag går runt här, oj oj oj. Inte bästa statsen, men vad ska man göra? Det är deathmatch plus att det är Glock. Så jag tycker det ändå är ett bra första game. Så ni får ha det bra, så hörs vi. Hej då. Fitt game alltså.